Åsa M. Larsson är nästa talare från Riksantikvarieämbetet. Och du ska tala om digital arkeologisk process. Utveckling av digital infrastruktur för fornlämningsinformation och arkeologiska uppdrag. Välkommen Åsa, ordet är ditt. Tack. Ja, den här funkar. Ja, det var inte lätt att följa på det där, men vi tar en snabb tur till Sverige istället. Så jag ska alltså ta och presentera ett program som vi har varit här och presenterat ett par gånger tidigare. Och så jag tänker framförallt prata om nuläget och inte om bakgrunden så väldigt mycket. Så den korta beskrivningen här är att det här är ju ett femårigt program vid Riksantikvarieämbetet som pågår fram till och med 2018. Syftet är att samordna och tydliggöra och effektivisera hanteringen av fornminnesinformation utifrån framförallt samhällsbyggnadsprocessens behov. Och med den menar vi, där har vi lite prioriterade målgrupper som länsstyrelsen, arkeologer, planerare, skogsnäringen och så vidare. Men vi ser naturligtvis att det vi gör kan vara till nytta och nöje för långt fler grupper. Målet är att vi ska hjälpa till att skapa en digital process för de här aktörerna så att vi minskar behovet av dubbelarbete och behov av återdigitalisering och också minskar risken för informationsförlust. Framförallt så vill vi att den information som samlas in ska vara aktuell och av rätt kvalitet, och det är väl den absolut största utmaningen. Med fornminnesinformation så menar vi ganska breda saker. Vi pratar om ärendeinformation, uppdragsinformation, dokumentationsmaterial från de här uppdragen, rapporter och andra typer av publikationer, själva lämningsinformationen såklart och även fyndinformation. I dagens läge så ser det lite ut så här att till exempel ett arkeologiuppdrag, vårt fokus är lite framförallt just på arkeologiuppdrag, och då hamnar informationen på många olika ställen och det är inte särskilt integrerat med varandra. Och den digitala grundinformationen ligger ofta kvar ute hos undersökarna. Medan de analoga handlingarna hamnar på museerna tillsammans med fynden. Digital information hamnar på Riksantikvarieämbetet och så vidare. Så det vi sitter och jobbar med just nu under namnet kulturmiljöregistret, det är att skapa en sorts enhetlig struktur där det visserligen under ytan kan finnas olika informationsmängder, men användarna ska framförallt mötas av en enhetlig miljö som man kan komma in och ställa lite olika frågor till. Till exempel om man är intresserad av fornlämningar i ett område och vill veta om de har undersökts, eller om man vill hitta arkeologiska resultat eller se vilka arkeologiska uppdrag som är på gång i ett område. Och att det ska vara arkeologerna och handläggarna som själva ska kunna lägga in information snabbt och enkelt i det här systemet. Så jag kommer gå in lite på de här så att säga, underdelarna nu. I slutändan så ska ju det här vara integrerat, men vi måste arbeta med de olika enheterna. Och det vi börjar med är naturligtvis lämningsregistret som nu har funnits i lite över 10 år ett digital form, vilket är ganska unikt här i Sverige. Och det är fantastiskt och bra, men det har med sig fortfarande vissa problem. Det är en stor kö för att få in informationen i det här som vi håller på att arbeta bort just nu. Vilket gör att det dröjer innan arkeologiska utförare får fornlämningsnummer och att informationen som finns där inte är särskilt aktuell alltid. Den antikvariska bedömningen kanske inte motsvarar dagens lagskydd. Mycket lämningsinformation är sånt som samlades in på 40- och 50- och 60-talet och lagen har ändrats sedan dess. Och så finns det den mänskliga faktorn att standarder och regelverk inte alltid har följts vid registrering. Så det är lite sådana problemkällor i det här. Ett annat problem är lite att, nu ser ni inte vad som står här, men det är att det har inte funnits en riktigt enhetlig logisk modell kring lämningsinformation. Så vad som står här är att en lämning är undersökt och borttagen. Men det står både som skadestatus, undersökningsstatus och som antikvarisk bedömning. Och så det har föranlett att vi har en grupp som jobbar just med en ny informationsmodell för lämningar. Och det har tagit, vad vi vill är framförallt när vi bygger någonting nytt så vill vi ha en bra struktur och en bra förståelse av informationen som vi lägger ut där. Vi skulle kunna börja bygga någonting på en gång, men framförallt så vill vi ha att liksom, när vi väl sätter igång och bygger det så vill vi veta exakt vad vi behöver göra. Och den här nya informationsmodellen, den som ni heller inte kan gå in och läsa på här, men det är just det här att kunna få ett lite logiskt sammanhang,
mellan var informationen ska in någonstans och varför. För att i grunden kunna bygga ett nytt registreringsverktyg för den här lämningsinformationen som ska vara lite enklare, den ska ha en möjlighet att se till att informationen hamnar på rätt ställen så att den blir jämförbar och korrekt. Den ska följa våran Riksantikvarieämbetets lämningstypslista. Där finns också rekommendationer. Den lämningstypslistan innehåller både sånt som kan klassas som fornlämningar och sånt som inte ska klassas som fornlämningar. Och förhoppningen är då att det här i slutändan ska kunna skapa ett registreringsverktyg som underlättar för användarna också, att de förstår vad för information som ska in var någonstans. I dagens läge så ser en väldigt förenklad bild över hur registreringen ser ut idag är att det sker på lite olika sätt. Vi har framförallt så har vi uppdrag då som beslutats av länsstyrelsen, och det kan vara arkeologiska uppdrag och det kan även vara inventeringar som finansieras med Riksantikvarieämbetets kulturmiljövårdsanslag. Men de arkeologiska uppdragen, de registreras ofta, de lämningsinformation som de leder fram till registreras oftast på en webbblankett som länsstyrelsen visserligen ska titta på och godkänna, men sen skickar utföraren in den till Riksantikvarieämbetet, och det är Riksantikvarieämbetets handläggare som registrerar det här, därav den här kötiden som har blivit. Och sen hamnar det då i vårt fornminnesinformationssystem och blir synligt. De här inventeringarna som genomförs, där har vi krav på att de som ska göra det ska vara godkända externa registrerare. Så de får gå in och registrera direkt i vårt system. Men det betyder att det på sätt och vis går lite, det är länsstyrelsen som har beslutat om det här uppdraget, så det går lite förbi dem och hamnar direkt där. Och ett ännu större problem är att det finns, samlas in en hel del annan lämningsinformation i mer eller mindre officiella sammanhang. Från att Skogsstyrelsen gör uppföljningar till att det sker frivilliga utredningar och sånt. En del av det når Riksantikvarieämbetet och en del kommer aldrig in. Så att det försvinner information. Och då ska vi ha ett nytt system där vi ska utöka de som kan få bli externa registrerare i vårt system. De ska behöva vara kopplade till en organisation, en arkeologisk utförare eller ett museum eller någonting liknande. Och de ska kunna registrera direkt i kulturmiljöregistret. Sen blir inte det synligt, för om det är ett länsstyrelseuppdrag, i vilken form du än nu må vara, så blir det inte synligt förrän länsstyrelsen har godkänt det. Och då blir det också synligt i direkt, men så fort de har godkänt ett uppdrag så blir det synligt i lämningsregistret eller kulturmiljöregistret. Och det blir också markerat att det här är godkänt av länsstyrelsen. Och det betyder att vi kan ta in även annan typ, om de här, en person som är en godkänd registrerare har ett annat typ av uppdrag, så kan de också registrera det i lämningsregistret. Men då blir det också markerat att det här är inte granskat och godkänt av länsstyrelsen. Och Riksantikvarieämbetets roll är att kanske framförallt fokusera just på förvaltning, på stöd, på utbildning, på tillsyn och uppföljning. Att inte liksom vara en utförare i det här, utan att framförallt säkerställa att det finns en bra process, att det finns ett bra register och att de som aktörerna som arbetar i det här får den stöd och den utbildning de behöver. Så. Det är vad vi tänker göra lite med lämningsdelen, men det som tillkommer som är lite nytt är att vi ska få in också vilka arkeologiska uppdrag som utförs, vilka ytor där har utförts någon typ av arkeologiskt uppdrag. Och det här är ju någonting som har växt väldigt mycket de senaste 20 åren då uppdragsarkeologin har blivit konkurrensutsatt. Det finns många, mycket fler utförande organisationer. Det har också blivit mycket viktigare med arkeologiska utredningar som ett kunskapsunderlag till länsstyrelserna. Och det finns också många frivilliga utredningar och kulturmiljöanalyser som där det är dumt att man gör om samma sak, eller man kan istället för att man tappar bort den informationen så kan man bygga vidare på den. Och då vill vi kunna få in det här. För det är inte alltid just en fläck som någonting utförs på där det är viktigt, utan om någonting ska göras precis i närheten så är det ju intressant för en länsstyrelsehandläggare som behöver fatta beslut eller för en planerare som behöver förstå problematiken och omfattningen att kunna se vad har undersökningar i närområdet kommit fram till. Här har vi ett område då där 4 olika utförare har utfört en mängd olika typer av uppdrag.
Och en sak som har kommit fram när vi har pratat med användarna, det är ju att nollresultaten också är viktiga. Det vill säga när man är ute och gör en arkeologisk utredning eller en undersökning och det faktiskt inte kommer fram någonting. Och då har inte det riktigt kommit in alltid i lämningsregistret. Kommer ingen fornlämning så kommer det inte in något i lämningsregistret. Men det är naturligtvis av stort intresse att veta om man ska ut i närheten. Bara för att det inte fanns någonting på platsen eller har någon faktiskt undersökt och sett att här finns det ingenting. Så behöver man inte göra om det. Då håller vi på att bygga en nytt sökfunktion också för att kunna söka fram arkeologiska uppdrag. Så man ska kunna söka på olika typer av arkeologiska uppdrag och man ska även kunna söka på utifrån vilken status de har. Om man till exempel bara är intresserad av uppdrag som faktiskt är avslutade där resultaten finns publicerade. Eller om man är intresserad av sådana där som är pågående. Man vill se vad är det som är på gång just nu och som händer. Och det här kommer ske via att länsstyrelsens eget ärendesystem kommer kunna prata system till system med vårat. Så att när de skapar ett ärende i sitt system så kommer det dyka upp i vissa utvalda parametrar och attribut i vårt system. Just den här integrationen kommer dröja lite, men vi kommer börja testa det här uppdragsregistret redan till sommaren i några utvalda län. Men eftersom integrationen mellan länsstyrelsen och vårt system inte ännu sitter så kommer det behöva testas lite för hand. Men det är några län som har gått med på att ställa upp och hjälpa till med det här, vilket vi är väldigt tacksamma för. Så till sommaren så kommer ni kunna se det här lite mer live in action. Och tanken är då som sagt att man ska kunna söka fram och få fram olika ytor och liksom uppdrag som har skett inom ett område till exempel. Och när man får fram en sådan så ska man kunna också ladda ner framförallt till exempel geometrin över undersökningsområdet och även geometrier. När uppdraget är avslutat så ska man också ska utföraren ladda upp geometrierna över de själva grävda ytorna. Det är inte alltid man gräver över ett helt undersökningsområde. Men se, var har schakten eller groparna, provgroparna grävs någonstans? Och få lite grundläggande administrativ information om det här. Sen, den här bilden här, den första bilden ni såg, den är en screenshot som togs för några dagar sedan på den här testmiljön vi har. Den här bilden jag visar nu är en tidigare variant som våra utvecklare arbetar utifrån. Och det är för att visa att efterhand så kommer vi integrera också information kring ett uppdrag om vilka lämningar det berör, om vilka publikationer som har publicerats i samband med det och även vilken fältdokumentation som finns. Men det håller vi på och fortsätter att jobba med just nu. Det har ju utförts en hel del uppdrag innan vi lanserar DAP och vi gör just nu en insamling utav en del utav de, åtminstone de digitala uppdragen, framförallt de som skett under 2000-talet, från de olika arkeologiska utförarna. Det här är en sammanställning över de som vi hade fått in typ vid årsskiftet. Efter det så har vi fått in ytterligare ett antal och vi kommer få in ännu fler under året. Och tanken är då att vi ska framförallt då få in geometrier eller punkter över våra utförs ett uppdrag. Få in pdf-rapporter för dem, åtminstone under 2000-talet, de uppdrag som har utförts. Och lite grundläggande uppdragsinformation. Här accepterar vi en lägre kvalitetsgrad på det hela, det vill säga den information som kan finnas. Så vi kommer också behöva markera att det här är så att säga importerade projekt i upp. Men det är för att man ska kunna åtminstone få en uppskattning om var har det hänt någonting i landskapet. Just nu sitter vi och arbetar väldigt mycket med att se till att koordinaterna är rätt, att metadatat är rätt och att skapa framförallt ett visningsläge, vilket är den största utmaningen med det hela. Det är ju ett antal uppdrag då och eftersom ett undersökningsområde kan täcka väldigt stora ytor och det sker saker många gånger på samma plats så blir det ju här många, många geometrier ovanpå varandra. Så nu är det här en arbetsbild på just hur det ska, alltså tanken är att man ska kunna klicka på en punkt i kartan och man får upp en lista. Nu ska det inte vara, nu ser ni uppdragsnummer här, men det ska det inte vara, utan det ska liksom stå att det är en arkeologisk förundersökning eller en utredning eller schaktningsövervakning. Men naturligtvis man kan ju liksom textsöka också i kartan, men om man går in i en kartbild så kan man klicka på ett område och få fram en lista över vad som har hänt precis just där.
Vi jobbar också med att se till att vi har beständiga identifierare för de objekt som vi lägger in i vårt kulturmiljöregister. Och det gäller ju lämningar, det gäller rapporterna och publikationerna, det gäller de arkeologiska uppdragen. Det kommer finnas ett så att säga människoläsbart nummer eller titel eller namn på saker och ting. Men under det ska det alltid ligga en unik identifierare, och det är ju lite i enlighet med de instruktioner och rekommendationer som DigiSam har tagit fram kring det här. Och det är väldigt viktigt för att sen kunna liksom integrera med andra system. Vi kommer använda UUID som en standard, och den kan då sen kunna kombineras för att skapa öppna länkar kring de här enheterna då, som ligger i våra register. Jag tänker inte gå in så väldigt mycket på fynden, men vi kommer ta in även digitala fyndtabeller. Förutom att vi vill ha in rapporten och andra publikationer, så vill vi ha in en digital fyndtabell i samband med att ett uppdrag avrapporteras från en utförare. Dels är det för att det kommer effektivisera fyndfördelningsprocessen. Den är också en process som tar alldeles för lång tid idag. Man arbetar med digitala eller med analoga handlingar som skickas fram och tillbaka. Och dels så vill vi att de här fyndtabellerna ska innehålla då en beständig identifierare för varje fyndpost, så att vi kan säkerställa att det finns en länk mellan så att säga den grundläggande originaldokumentationen i samband med ett uppdrag och vad som sen händer inne på ett museum med fynden. Vi är just nu i diskussion både med de arkeologiska utförarna och med lite museer kring den här frågan, hur vi ska göra det här på bästa sätt. Men tanken är att det ska kunna bli, det är väldigt mycket dubbelarbete som nu pågår på museernas samlingsenhet över att se till att den information, när man får in fynden från arkeologiska utförarna, att se till att den kommer in i de egna samlingssystemen, att inte behöva sitta och registrera om allting igen för hand och sådana saker. Så det finns många anledningar till att arbeta med det här. Tanken är ju då att när vi har det här uppe, så har vi då också öppen data, liksom de här öppna länkarna då, beständiga identifierarna användas för att skapa öppna länkar som läggs ut som ett öppet API och en fri utveckling utav det. Och Moa och Sanna kommer berätta lite på eftermiddagen här om hur det här används redan nu idag, det som ligger öppet. Vi hoppas att kunna ha ännu mer typ av information för folk att jobba med. Så för att avsluta, så är alltså DAPs målbild för fornminnesinformationen att den ska vara aktuell, att den ska vara lätt att hitta, att den ska ha rätt eller åtminstone känd information i de, eller känd kvalitet i de fall då vi inte exakt vet att det är rätt kvalitet, och att den ska vara länkad och sammankopplad, och framförallt att den ska vara öppen och delningsbar och utvecklingsbar. Tack så mycket. Tack Åsa. Vi är kompisar på Twitter. Ja. Det är lite roligt att se dig i verkligheten. En snabb fråga. Detta är egentligen ett verktyg för att sektorn ska kunna jobba lite effektivare. Mm. Så det är en sektors, målgruppen är sektorn. Målgruppen är sektorn, och sen kan man ju säga så här att sektorn är så pass bred med typer av användare, både så att säga professionella utbildade kulturarvsarbetare till sådana som behöver förstå informationen och landskapet, planerar och sånt. Så att i slutändan så känner vi att det når även sådana målgrupper som hembygdsforskare, forskare på universitet, fastighetsägare som behöver förstå konsekvenserna av att det ligger en fornlämning på tomten och sådana saker. Jag förstår det. Man blev lite sugen faktiskt. Ja. Är det någon som har en fråga till Åsa? Vi hoppas att... Ja, varsågod. Kan du upprepa frågan? Ja, undrar lite, undersökningarna som vi håller på att samla in nu, hur långt tillbaka kommer de att gå? Det kommer vara lite olika för olika utförare, men generellt sett så kommer det egentligen inte finnas någonting innan 2000 just nu, därför att vi utgår från där det redan finns digitala projekt, och ibland lite mindre än så. Så det vi framförallt kommer kunna garantera är egentligen från
2018 och framåt. Sen så kan vi ju hoppas och tro att det finns en möjlighet att man kan fortsätta och öka informationen. Det är inte som att vi stänger portarna när vi väl har samlat in. Men då får det bli liksom andra. Det här är det vi hinner med inom DAP-programmet innan det är avslutat. Och sen skulle jag personligen gärna se att man kan fortsätta och bättra på den informationen som man har samlat på sig hittills med olika projekt. Kanske crowdsourcing. Fler frågor? Tack. Ett skolpaket i ditt namn. Tack så hemskt mycket. Och vi hoppas att nästa år som vi kommer hit så kanske ni kan få se lite live action av vad vi har gjort för någonting. Roligt.